trodde du att du skulle komma hit? I ärlighetens namn, nej, jag hade inte vågat. Alltså jag hoppades, men jag var nästan helt säker på att jag skulle åka. Jag tror att jag funkar på det sättet. Jag är pessimist snarare än optimist för att rädda mig själv och inte få sånt platt downfall liksom. Förbereda mig på det värsta så kan det bara bli bättre liksom. Annars, om du skulle beskriva dig själv nu när folket ska lära känna dig? Beskriva mig själv? Vad ska jag säga? Perfektionist. Envis. Och jag är extremt analytisk. Så att det kan hända att jag övertänker och liksom försöker, du vet, vad hände, vad gjorde jag fel? Om jag hade åkt ut så skulle jag inte kunna släppa det liksom på länge. Skulle man vrida och vända på allting även fast man inte vill det liksom? Vad kunde jag gjort, vad skulle jag ha valt, någon annan låt liksom? Och nej, jag skulle haft andra kläder, du vet, allt sånt som kanske var lite negativt. Och jag älskar människor, jag älskar att lyssna på deras liv och analysera människor. Vad ska du göra nu då för att ta vidare i kvalet? Det enda jag kan göra är att fokusera på min insats och se till att jag gör mig själv rättvisa och att förhoppningsvis att jag blir nöjd med mitt framträdande. Eller mina framträdanden förhoppningsvis. Det är väl det som räknas. Och sen kan man ju inte göra något mer. Så får man hoppas att man kommer igenom rutan på rätt sätt och att man får med sig svenska folket så att det räcker.